HBL provsmakar. Ny potatis med Thomas Blomqvist, Jennifer Sandström, Solveig Backström, Mattias Hertzberg. Här har vi potatis A. Ta så många som du vill. A, det är ungefär 1-2. Så mycket som mjölk kan äta. Det kommer som sagt mer potatis än så att... Vet ni inte mätta på den första sorten här? Varsågod! Och så får ni börja smaka. Jennifer, vad ska du ge för betyg i smak? Ja, vad är skalan? 1-5. 1-5. Det fem är bästa. Ja, ja. Precis. Smak, 3. Färskheten? Man tycker att man är världsfärs just när den är för stor. Man ögonen ljuger här för en. Där är jag också glad att träga. Här är då potatissort B. Hur är det Thomas? Färskheten som är nu en... baserar sig helt på en okulär besiktning så tycker jag att den så enast när den kom mera ut som ny potatis än den förra. Så att där ska jag väl ha en skillnad också. Jag har väl 3, så jag är 3 och en halv, 3,5 poäng. Solveig, hur smakar det? Ja, jag tyckte bättre om den där förra, så jag ger 3. 3 den var liksom vid överlivaren.